Och det är tvärnit. Verkar som att det ligger champagne. Vi har alltså bara radiokontakt, radioförbindelse med Agneta och Rebecka. Nej, vänta, jag hoppar in först. Sa ju det. Ja, du sa ju det. Det låter ju som det går bra. Ja. Sweden. Yes. Are you? You're fine. From you. Yes. Right now, is Lebo, is it far from here? Rebecka? Ja? Sitter ni i en bil nu? Ja. Är det långt att åka? Nej, några minuter sa man, så jag tror inte att det ska vara så långt. Det är öppet tak här så det fläktar skönt. Vi är uppradade där. Ja, det är så kärlek att det är. Det är ju något att skriva på det. No, how it's difficult to know. Börjar ni närma er byn, Rebecka? Ja, Rebecka. Vadå? Börjar närma oss byn. Ja, jag tror det. Jag frågade om vi skulle följa med på kasino, hörde du det? Nej, tack. Nej, tack, inte jag heller. Jag sa att inte vi hade tid. Lebo! Oui, oui. Ah, up in the sky. Oui. It's a nice place. Is it heaven? Yeah. Yeah. With angels, white clothes, guard in the middle. This is Le Bon? Ah, oui. This is Le Bon. Merci beaucoup, monsieur. Anyway. Have a nice time in the casino. Yeah, hope you win a lot of money. Be easy with the champagne. Merci. Au revoir. Au revoir, monsieur. Jaha, då är vi framme vid Le Bon. Ja, då ska ni igenom en port. Är ni i närheten av någon stadsport eller? Ja, vi ska gå upp och se. Om vi ser en. Vad bra. Sen får ni upprepa den där skylten där som ni pratade med i början. Men vi försöker oss först ta till den här Rue de l'Orme. Hittar ni det på kartan? Ja. Rue de l'Orme. Ja. Ja, vi har hittat porten. Har ni hittat porten? Ja. Går ni upp där för nu då? Ja. Bra. Okej, nu har vi alltså gått igenom där. Så fortsätter vi upp en liten bit till. Så får vi nog svänga. Det ligger på själva båttrippan, så möjligen är det rätt brant. Vart ska vi? Vi svänger höger. Vi går först till Rue de l'Orme och så ber vi dem upprepa. Är det långt kvar? Den där skylten, annars kommer vi aldrig komma ihåg det där namnet. Okej, om vi svänger upp vänster här. Är det brant? Ja. Här, okej. Nu går vi upp från uppåtbacke. Ja, då brukar vi höra att det är brant. Okej. Hur vet ni det? Ja, vi hör du flåsar. Vi flåsar väldigt. Okej, man kan kanske svänga upp någonstans. Det är mycket smågator här. Det ser ut ungefär som i Gamla stan i Stockholm. Här tror jag man kan ge en upp. Så kommer du upp på den där andra gatan där uppe. Vad? Ja. Oh. Det här är den gatan, ja. Det är den. Då ska det vara nästa. Det är jättevarmt. Ja, nu är vi framme vid den här Rue de l'Orme. L'Orme, det är ett M. Det var ett M. Kommer ni ihåg vart ni skulle? Den där skylten ni pratade om i början, det får ni upprepa. Ja, på den skylten står det Artisan Santonier J. Peyron. Möjligen har det något med konst att göra. Ja, art. Artisan. Och jag tror att det är så att... Ser det inte ut som om det är en skylt som sticker ut från en vägg, va? Det kan jag se nu. Där! Ser du något? Artisan.
Narcissa. Ja, där står det det. Ja, och det står J.P. Iran under. Nu är vi precis vid den här skylten. Bra. Nu står vi under den här skylten. Jättefint. Då ska ni få besked om var ringen finns. En skulptur. En farbror som sitter klädd i riktiga kläder. En herde som har ett... Fåra herde. Ja, just det. Får i fötterna. Fattar du det? Pipa i munnen och en stav i handen. Hatta. Vad hade han i munnen? En stav i handen. En stav i handen? Pipa i munnen. Pipa i munnen, okej. Okay. En liten träskulptur. Och så sitter han här. Inne i butiken här nu. Rebecka letar. En fåra herde alltså, Rebecka. Med en pipa i munnen och en stav i handen. Men där är jag, men det är inte en pipa. Nej, men då kanske det finns fler, förstår du. Vi får kolla på alla här. Det finns ju massor med dockor här. Det är jättemånga dockor här inne. Ja, då letar du efter en man som sitter och vaktar ett litet får och har en grå kappa över sig. Bruna byxor och en svart hatt på huvudet och vitt skägg. Är det verkligen säkert att ha någon pipa? Ja, han har någonting i munnen i alla fall. Vitt skägg har han. Två minuter. Jag har inte två, men det är ingen pipa i munnen. Nej. Vitt skägg. Han sitter ner med korslagda ben. För med kors? Benen i kors. Står han på något? Nej, han ser ut att sitta, Rebecka. Det ligger ett litet får framför honom. Ett. Det finns jättemånga ju. En och en halv minut kvar. Ser du några dockor som föreställer en fåraherde? Ja, två. Har du tittat där då? Kan det ligga där? Nej, men det är ingen pipa i munnen. Nej, strunt i pipan. Jag har hatt på huvudet. Hatt? Jag har svart hatt på huvudet. Det måste ju vara det. Den har ju ingen pipa. Där! Jag har hittat mig, jag hittar inte pipan. Jättebra!